Det finns ungefär 7 miljoner löntagare. Du säger nu att 3 miljoner för höjd skatt. Det handlar om kanske 150 kronor i månaden. Därför att alla ska få råd att vara med i A-kassan. Det betyder att det är 4 miljoner löntagare som får sänkt skatt med vår politik. Så jag har inget emot den beskrivningen. Men det var inget svar till den här killen om hur ska man få fram industripolitik, näringspolitik, forskningspolitik så att det också finns jobb åt honom. Hur ska det bli fler platser på högskolan så att fler får chanser? Nu finns det bara 4,5 miljoner löntagare och 3 miljoner av dem får höjd inkomstskatt. Och jag tycker att det är viktigt att inte agenda på